Hur löser man en ekvation när det står 7x plus 9 lika med 30? Jo, man kan börja med att flytta över 9 till andra sidan. Då blir det 7x är lika med 30 minus 9 som är 21. Så vi får x ensamt. Då gör vi det genom att dela med 7 på båda sidor. Men när vi gör det så försvinner 7:orna. Och 21 delat på 7 är 3. Vill man nu så ska man göra ett extra steg som egentligen är det viktigaste. Att när man tror att man vet vad x är så testar man och stoppar in det i ekvationen här uppe. Man tar alltså den här trean och stoppar in den här uppe. Och så får vi se vad det blir. 7 gånger 3 plus 9. 7 gånger 3, det är 21, plus 9 är lika med 30. Och då så kommer det viktigaste steget då, att det här högra ledet ska vara lika med det vänstra ledet som vi räknade ut. Alltså det här blå ska vara lika med det blå. Stämmer detta så har ni funnit lösningen till vad x är. Här har vi en annan ekvation. Vi ska försöka ta reda på vad x är lika med. Tar vi och tar bort 8 från den sidan och 8 från den sidan. Då är det 50 minus 8, det är 42. Det är lika med x delat på 6. Hur blir vi av med 6 här nere? Jo, om vi tar och gånger med 6 så står det 6 delat på 6. Då kommer det ta ut varandra. Men gör vi det på höger sida så måste vi göra det på vänster sida också. Och då tar 6:orna ut varandra där. Och 6 gånger 42. 42 gånger 6 är lika med 252. Så x är lika med 252. Då kommer vi till det absolut viktigaste steget. Det är att vi testar och stoppar in det här värdet här uppe istället för x. Då blir det alltså 252 delat på 6 plus 8. 252 delat på 6, det blir 42. Så det här är alltså lika med 42 plus 8, som alltså då är lika med 50. Och då såg vi att 50 är lika med 50. Så då är alltså högra ledet lika med vänstra ledet. En tredje exempel. Vi har 8x minus 14 är lika med 28. 8x minus 14 är lika med 28. Då börjar vi med att flytta över, ta väck 14, flytta över det till andra sidan. Så är det 8x är lika med 28 plus 14 som är 28 plus 14. Med 42. Sen då får vi bli av med 8. Så delar vi med 8 på båda sidor. För när man gör det så försvinner 8. Så x är lika med 42 delat på 8. Som är 5,25. Och sen så tar vi det absolut viktigaste steget då. Kontrollera om detta är rimligt. Vi stoppar in det istället för x då. Så står det då 8 gånger x som var 5,25. Minus 14. Ska vi ta reda på om detta blir 28, annars har vi gjort fel. 8 gånger 5,25 blir 42. 42 minus 14 är lika med 28. Och stämmer nu inte det högra ledet med vänstra ledet, då har vi gjort fel. Men det gjorde i detta fallet att det stämde.